Ja, ja, ni såg säkert Lars Amreus som är ute på fotbollsplanen, och tanken från början från arrangörerna var att vi två skulle skjuta straffar på varandra. Vi tyckte kanske inte att det var den bästa vid det. Vi har ett gott samarbete och det ämnar vi fortsätta att ha. Var det ditt femte höstmöte, Erik? Ja, jag tror det. Ja. Ja. Jag tror att det här är mitt sjunde. Om jag inte minns fel så har jag varit med varje år sedan jag blev kulturminister. Och jag vet att det här är ett bra tillfälle att träffas över alla de gränser som kan finnas. Mota ner gränshindren, byta kunskap och inspireras av varandra. Och jag nämnde ju förut här att jag också är idrottsminister, och kulturområdet och idrottsområdet har en hel del gemensamt, inte minst med tanke på det tema som höstmötet har idag, det vill säga det civila samhället och frivilligarbetet. Ni ska få några siffror av mig. Riksidrottsförbundet, som organiserar en stor del av svensk idrott, är vår största folkrörelse med över 3 miljoner medlemmar. Jag är säker på att flera av er här är medlemmar i kanske inte bara en utan möjligen också kanske 2 olika idrottsföreningar. Men av dessa drygt 3 miljoner medlemmar är 600 000 aktiva på olika sätt. Det kan vara som styrelsemedlemmar, funktionärer, tränare, ledare. Och även om idrotten, likt kulturen, får ett stort samhälleligt stöd från staten men också från regioner och kommuner, så skulle idrottsrörelsen som vi känner den idag inte vara möjlig om det inte var för alla dessa ideella insatser. Någonting väl värt att tänka på, tycker jag. Och det visar att det ideella engagemanget spelar en stor roll utöver det offentliga ansvaret, och att det faktiskt gör skillnad. Jag ska knyta an till det här temat på flera olika sätt som ni har valt, och ge några bilder av hur vi ser på det från regeringens sida, hur kulturpolitiken kan samspela också med det civila samhället. Att förstå och ta del av sin historia och sin omgivning är viktigt för oss alla. Vi kanske inte tänker på det hela tiden, men det här med traditioner och länkar till det förflutna är närvarande i väldigt mycket av det vi gör. Och när vi blir uppmärksammade på de här trådarna bakåt, så förstår vi också betydligt bättre vår samtid, det som sker idag. Och som vi brukar säga, kanske lättare också att ta ut en kompass för framtiden. Den historiska dimensionen i lämningar, i byggnader, i landskap och inte minst i traditioner intresserar och berör många. Jag är övertygad om att det är när fler kan bidra med sina olika perspektiv, det är då som kulturmiljön tas bäst tillvara. För troligen är det så att en släktforskare, en trubbadur, en landskapsarkitekt eller en pedagog närmar sig historien på skilda sätt, och det väcker i sin tur nya idéer. Och kanske kan det i sin tur också utveckla tankar kring hur kulturarvet kan bli levande för ännu fler. Jag är också övertygad om att det civila samhället, det frivilliga arbetet, kanske till och med inte bara är betydelsefullt utan också avgörande också inom kulturmiljöarbetet. Men det betyder också att vi måste skapa möjligheter och sammanhang där det ideella också kan tas tillvara. Det händer rätt ofta, tycker jag, att många säger, ibland lite uppgivet, att det ideella engagemanget är hotat. Att det är svårt att få människor att ställa upp och göra någonting om man inte arvoderar. Jag tror att det är tvärtom. Och jag ska förklara varför. För ungefär 10 år sedan så var jag aktiv i kommunalpolitiken i Stockholm. Och jag var med om att bilda volontärbyrån. För er som inte vet vad volontärbyrån är, kan man säga att idén är att man ska förmedla uppdrag och utbilda frivilliga organisationer i volontärsamordning. Idag, 10 år efter att volontärbyrån bildades,
så har man förmedlat 35 000 kontakter till närmare 1 600 organisationer. De flesta inom kultur, idrott och sociala frågor. Jaha, tänker en del kanske att det här handlar väl mycket om pensionärer som har gått om tid. Och det är inget fel i det. Den äldste volontären som hade anmält sig till volontärbyrån var 85 år. Men å andra sidan är den yngsta 13 år. Och statistiken från volontärbyrån är talande. 76%, det vill säga 3 av 4 av de som anmäler sig och som förmedlas, är mellan 18 och 35 år. Och det har man också sett från volontärbyråns sida, att den som en gång börjar volontera fortsätter gärna. Hela livet kanske. Volontärbyrån är inte den enda aktören, men det är en modern organisation som i huvudsak förmedlar uppdrag via internet. Och i själva verket, ska vi veta, när vi jämför oss med andra länder så ligger vi väldigt högt också här. Nästan varannan svensk är ideellt engagerad. Man mår kort och gott bra av att göra en ideell insats. Och då är det uppdraget i sig som lockar, inte nödvändigtvis den organisation som det handlar om. Såväl Handelshögskolan som Ersta Sköndal har försökt räkna på om man ska försöka se det ekonomiska värdet av det ideella engagemanget och kommit fram till att det handlar om 150 miljarder kronor varje år. Det är ungefär 4% av BNP. Och därmed ligger vi bland nästan högst i världen, även om vi jämför oss med den anglosaxiska världen. Det ideella engagemanget ser lite annorlunda ut, men det finns där och det är väldigt betydelsefullt. Men även kulturpolitiken bygger ju på delat ansvar och engagemang, såväl från det offentliga som från civilsamhället. Och genom att våra kulturinstitutioner och det civila samhället, genom att de samverkar, så kan kulturen också nå fler. Jag nämnde att vi ligger högt när det handlar om det ideella engagemanget. Men vi är också bland de mest kulturaktiva, om inte allra mest kulturaktiva i hela Europa. Vi går mest på museer, på teatrar, lyssnar på konserter, ser film, vi läser böcker och vi är själva aktiva. Vi är aktiva i hembygdsrörelser, vi målar, vi skriver, vi fotograferar, vi dansar. Jag tror inte att enligt statistiken från Europakommissionen att det finns något annat land som är lika aktiva som vi svenskar är. Det räcker inte, vi kan bli ännu bättre. Men jag tycker ändå det är något som vi kan glädjas över och det ger också väldigt goda förutsättningar för det arbete som vi alla är engagerade i här. I Sverige så tar ju staten, kommunerna och andra offentliga aktörer ett stort ansvar för infrastrukturen. Men som vi alla vet så låter sig inte kulturen och ska inte kulturen heller bara vara en fråga för de offentligt stödda institutionerna. Stora delar av kulturlivet äger rum och i det civila samhället och drivs av enskilda människors engagemang och hjärta för olika verksamheter. Och utan de här insatserna vore Sverige tämligen andefattigt, skulle jag säga. Precis på det här området som det spelar en roll på idrotten. Men formerna för engagemanget förändras. Idag rör sig många inom det civila samhället mycket friare. Genom nätverk, upprop, sociala medier. Volontärbyrån är bara ett exempel av flera på det här. Det kommer också till uttryck också i en mycket friare och lösare organisation eller förhållande till föreningar. Så istället för det traditionella föreningsmedlemskapet och styrelsearbeten så finns det en annan form, andra möjligheter att fånga upp. Och det innebär att vi, skulle jag säga, samtliga som är aktiva inom kulturen och inom idrotten står för en väldigt svår förändring. Men viljan finns där.
Jag är övertygad om det, och det här exemplet från volontärbyrån är bara ett sådant, även om det säkert blir smärtsamt för många. Låt mig också säga någonting om regionaliseringen av kulturpolitiken som pågår sedan några år tillbaka. Det här är ju en förändring som har spelat en stor roll, inte minst när det handlar om att släppa in det civila samhället i beslutsfattandet. Hur ska kultur och kulturarvsarbetet se ut runt om i Sverige? Sverige är uppdelat i 21 län, det vet vi alla. 16 av dessa län är med i den så kallade kultursamverkansmodellen, som innebär att besluten fattas från staten till regionen, allt med syfte att ska komma närmare medborgarna själva. Tack. Ytterligare 4 län träder in i modellen från årsskiftet, och därmed är det egentligen bara Stockholms län kvar, men vi hoppas att vi ska få med dem också. Och i alla län så har det civila samhället deltagit i framarbetandet av de här regionala kulturplanerna. Föreningar, nätverk tillsammans med professionella, tillsammans med kommunerna och med landstingen som har huvudansvaret. Det här är en viktig reform, och det är också något som regeringen ser som en arena för att också se hur kulturen kan utvecklas vidare. Och som jag nämnde, föra kulturen närmare medborgarna. Modellen är ny, och allt som är nytt kan man alltid behöva skruva på. Och Myndigheten för kulturanalys konstaterar förvisso att det finns delar i just samverkan med civilsamhället som behöver förbättras och förändras för att vi ska kunna få in fler synpunkter. Men inte desto mindre så är det en helt annan kulturdebatt som förs i regionerna nu än vad som var för bara några år sedan. Som jag sa, den professionella kulturen och den ideella kulturen, civilsamhället, förutsätter varandra och är nödvändiga delar i ett rikt kulturliv. Och jag tycker att respekten för det ideella samhället är mycket större idag än det var för, låt oss säga, 5-10 år sedan. Det finns flera skäl till det naturligtvis, men det är absolut så att en rörelse är på gång. Jag vill lyfta fram 2 aktuella exempel på initiativ som regeringen har tagit för att stärka det civila samhällets aktörer i just kulturarvsarbetet. Det första exemplet handlar om hus med historia. De omfattar 40 miljoner kronor under 3 år och som har inneburit en kraftsamling, skulle jag säga, kring byggnadsvård och samtidigt stärkt det ideella engagemanget inom hembygdsrörelsen. Och resultatet är att bland annat 800 angelägna insatser har kunnat göras på Sveriges hembygdsgårdar. Det har i sin tur betytt mycket för att vi ska kunna bevara kulturmiljöerna, men också utveckla det publika arbetet. Och det har också lett till att hembygdsgårdarna och det arbete som sker där blir synliga för många, många fler. Jag vet att det finns mer att göra i hembygdsgårdarna, men hus med historia har fört med sig nya kontakter och samverkan som också har givit nya kunskaper och insikter om hur kulturarvsarbetet ska fortsätta. För jag tror att det är här som nyckeln ligger. Det finns mycket kunskap, men om vi inte når fler och beskriver hur viktigt det här är, så kommer det att kunna bli en krympande sektor istället för den utveckling som jag tror att vi alla vill se och som jag också tror i hög grad är möjlig. Ett annat exempel är att regeringen beslutat att Riksantikvarieämbetets bidrag till ideella organisationer inom kulturmiljöområdet ska öka från och med i år. Och Lars Amrius var inne på det också när han talade för en stund sedan. De organisationer som kan få stöd härifrån är både små och stora. Ett exempel är Museibanornas riksorganisation som fungerar som en paraplyorganisation för ett 20-tal museibanor. Och satsningen gör det möjligt
för organisationen att bredda och fördjupa kunskapen om den äldre järnvägen utanför den krets som är så här direkt involverade i. Och här finns det många starka känslor, det vet jag. De aktiva medlemmarna bedriver på sin fritid kulturhistorisk järnvägstrafik för allmänheten. En stor del av besökarna här är just barn och unga. Ett annat exempel på en organisation som fått stöd är Kulturarv utan gränser, som har sin huvudsakliga verksamhet i länderna på Balkan. Och i sin verksamhet stöttar Kulturarv utan gränser regionala nätverk som främjar försoning, demokrati och mänskliga rättigheter. Och det här visar hur engagemanget för kulturarvet kan spela roll också i vår tid för förståelsen mellan människor. Det civila samhällets bidrag till kulturmiljöarbetet är med andra ord stort. Inte minst handlar det kanske om att inom det ideella arbetet mellan människor finns en förståelse för att kulturarvsarbete handlar mycket om möten mellan människor och värdet av berättelser som förklarar vilka vi är. Jag vill också nu passa på att säga några ord om regeringens satsning på kulturarvslyftet som har en monter utanför här. Jag vet att många av er som är här idag har haft kontakt med kulturarvslyftet och vill också verkligen tacka för det aktiva arbete som flera här gör för att sprida kunskaper om kulturarvslyftet. De goda exempel som nu växer fram visar också dels naturligtvis på behovet inom kulturarvet, det vet vi, men också vilken betydelse det här har för de människor som får en chans. Och det finns, gå gärna förbi montern, låt er inspireras, ni som ännu inte har varit där. Utbyggnaden har tagit längre tid än vi trodde och kanske hoppades det möjligt att vi var för optimistiska. Men glädjande ändå att fler nu upptäcker att kulturarvslyftet finns. Och det pågår nu 3 år, så det är inte för sent ännu. Efter att jag började med att tala om betydelsen av idrotten och idrottens styrka som kommer från det breda ideella engagemanget, så vill jag avsluta med att säga att kulturarvet varje dag hämtar sin kraft ur såväl ideella som professionella krafter. Och jag hoppas och tror att det här höstmötet kommer att inspirera oss alla. Dels till mer samarbete, men också för att hitta nya former för att ta vara på det ideella engagemang som faktiskt finns. Och människor som bara väntar på att få bli kontaktade och få bli en del i det gemensamma kulturarvsarbetet. Och därmed, mina vänner, så förklarar jag höstmötet 2012 för invigt. Tack! Tack så hjärtligt. Tack så hemskt mycket för det. Och tack ska ni ha för att ni nu har kommit igång med lite kommentarer och frågor. Och, ja, Erika, vi hade en fråga direkt här från ett av borden till kulturministern. Ja, vi hade en fråga från bord 21 här. Hur kan vi komma till rätta med beröringsskräcken gentemot företagare som vill engagera sig i kulturarvsarbete? En egenföretagare som vill ge av sin tid och sitt hjärta, hur fångas hen upp utan misstänksamhet? Hur man ska fånga upp en företagare? Ja. Ja, jag förstår inte att det skulle vara så svårt att bjuda in eller be att få komma till företaget. Det beror på vad det är för slags företag. Om det är ett litet företag är det många gånger lättare att få kontakt. Man kan ju komma under en fikapaus och bara berätta om det här är vi och det här gör vi. Ta gärna kontakt. Och gärna berätta om någonting som företaget kanske inte visste, som har en koppling till just företagets historia. Det kan ju vara ett sätt att väcka intresse. När det handlar om större företag så får man försöka hålla sig där de är. Rotary kan ju vara ett sådant exempel, att gå in där och mötas. Men nästan allting kommer igång genom personliga kontakter. Och folk är inte så svåra att prata med som man kanske tror. Det handlar om att våga. Ja, det här, jag tror att frågan avspeglar lite det, kanske förhållandet mellan myndigheter, konkurrensutsättning. När är man företrädare för civilsamhället? När är man företagare? När är man myndighet? Alltså, det är de frågorna som kan vara lite kniviga.
där. Ja. Mm. Håller du med om att det finns en sorts beröringsskräck som i påståendet här? Jag utesluter inte det. Men å andra sidan, om jag ser bakåt i tiden, jag har varit politiskt aktiv under ett par decennier, så kunde jag ju se att beröringsskräcken var ju otrolig för, låt säga, för 20 år sedan, om ett företag skulle gå in och sponsra en symfoniorkester. Alltså det fanns ju ingen ände på allt det elände som skulle hända och hur repertoaren skulle styras av företagsledningen och folk skulle sitta med mössor med loggor på. Det här händer inte. Nej. Jag skulle snarare önska att det var... Alltså sponsringen är ett par procent av kulturbudgetarna. Det skulle behöva vara mycket, mycket mer. Vad har du själv ägnat dig åt för ideellt arbete genom åren? Har du hunnit med någonting sen du blev minister? Nej, men politiskt arbete är ju i mångt och mycket ideellt. Det är där vi börjar. Jag har varit ordförande 10 år på Fryshuset. Jag har suttit i styrelser för anorexi, bulimikontakt, i en kvinnorsjour, kris, kriminellas revansch i samhället. Jag har varit morsa på stan, mest kring den sociala sektorn. Men jag är medlem i hembygdsrörelsen. Jättefint, tack så hemskt mycket för talet och invigningen. Och tack ska ni ha för att ni har kommit.